Berätta lite om mig själva. Ja, som du vet så jag heter Bea och bor i Malmö. Jobbar med Miffo TV Talkshow och Miffo Radio. Ja, jag heter ju såklart Malin och jag jobbar i Miffo Radio och både Miffo TV Talkshow. Och sen så, ja, jag bor med min familj. Jag heter Mats Lundin. Jag är projektledare och producent för Miffo TV och Miffo Radio. Och jag startade Miffo Radio 2009 tillsammans med det här gänget som jag har känt i massor av år. Jag har känt, de flesta av dem har jag känt i typ 8-9 år. Och hur kommer det sig att ni startade Miffo Radio och Miffo TV? På radio startade vi för att en människa med utvecklingsstörning inte brukar höras i radio. 2009, det är 4 år sedan. Då var det liksom... Då hade vi samarbetat länge. Så jag hade låtit personer ur det här gänget göra intervjuer som jag sände i andra program. I P1 och sådär. Men då tänkte jag att det var dags att ge dem ett eget program som utgår från dem. Från de personer som de är. Och eftersom det inte finns något annat sånt program i världen så var det självklart att de ska få träda fram och ta makten liksom, över mikrofonen i ett program som hörs över hela Sverige. Och det har blivit sjukt lyckat. Jättemånga älskar Miffo Radio. Ja, ni gör ett fantastiskt jättebra program och både Miffo Radio och Miffo TV får jag säga faktiskt. Tack så mycket. Tack så mycket. Och sen undrar jag också varför just namnet Miffo TV och Miffo Radio? För alla är vi Miffo. Ja, alla har ju något. Ja, precis. Nancy, kör. Varför heter vi Miffo? Alla har vi blivit kallade, alltså missfostrade och lite annat. Och det blev ju liksom självklart då att vi tog ett miffo för att visa att vi vet vad vi pratar om och vi vet vad vi kan. Exakt. Det blir som så här, ni vet, homosexuella, de använder ordet bög och flata hit och dit. Och det var ju så här skällsord för länge sedan, det är typ samma sak. Vi har tagit ett ord och så har vi gjort det till vårt eget. Det blir liksom lite kackligt istället. Mm. Alltså så här, med miffo, alla är miffo så är det 4. Och det kan man säga så här också att om man utvecklar det att det finns ju jättemånga, någon kanske har en pappa som är alkoholist och någon annan har en dotter som har ADHD och en tredje är blind och så är det någon som har ångest och deprimerad och käkar piller. Alla har vi några besvär här i livet. Alla är vid miffon liksom. Men det spelar ingen roll för alla människor är lika mycket värda att ha rätt att höras i radio och tv, tycker vi liksom. Så vi kör på den grejen. Ja, precis. Varför kallar ni själva för utvecklingsstörda och inte funktionshindrade? Vi kallar inte oss utvecklingsstörda. För era radioprogram där på Miffo Radio så säger ni de utvecklingsstörda, säger ni. Ja, varför det är så i radioprogrammet, det är för att eftersom man inte ser gänget och man kan inte läsa en text och gå tillbaka som man kan om man läser en tidning, så tänker vi att det är bra med en varudeklaration så den som dyker in i programmet förstår vad det är man lyssnar på. Och vi är ju stolta över att det är ett program som inte är som alla andra. Men i tv-programmet i tv-programmet, då säger vi inte det alls någonstans. Nej, precis. Okej. Okay. Vadå, tycker du att det är fel av oss att kalla vårt program för Miffo? Nej, alltså inte ni så, men alltså jag tycker liksom det att alla människor har rätt till de personerna de är. Det är ju ingenting oavvänt, alltså det är ju ingenting kritik om man säger så. Men det andra, det du sa, det tycker jag är skitbra. Du står för Miffo, Fia. Det är så du menar. Ja, Miffo, alltså, Miffo är ju det våra, både tv-programmet och radioprogrammet heter. Och det tycker jag inte ska, alltså så, heter det, alltså så, det ska uttrycka sig i bra sammanhang. Precis. Alltså det ska ju skriva, det ska ju... Men en grej jag tänkte på, Maria, jag vill bara säga att när man jobbar, alla är lika värda. Ja. När man jobbar med människor som har andra förutsättningar, det vill säga är lite annorlunda. På
för att man har en utvecklingsstörning eller för att man är blind eller vad det nu kan vara. Jag har jobbat med ett par blinda människor förut faktiskt. Då måste man också lägga om sättet att jobba så att det passar dem. Så att de trivs och har det bra. Det är självklart, självklart. Man kan inte lägga samma tempo i en sån här produktion som Mifo TV eller Mifo Radio. Man får ta det lite långsammare, man får ha flera pauser. Och man får vara lite mer personlig och lite varmare och ha lite skönare stämning liksom på jobbet än vad man brukar ha när det är normalpuckade programledare. Så att man kommer ihåg det. Det är priset man får betala för att göra någonting väldigt, väldigt speciellt. Och det är ett väldigt billigt pris att betala. Det tycker jag att det är jättevärt. Det är väldigt värt det. Vad har ni fått för reaktioner på ert Miffo-tv och Miffo-radioprogram? Ja, vad ska vi säga, Matt? Säg vad du vill. Jag tror det är både positiva saker och negativa. Jag kan ju säga att Miffo-tv, jag och Valin och Claes som jobbar med Miffo-tv också. Vi har ju fått mycket respons och det har ju Miffo-radio också fått. Men har ni är det inte nästan bara bra grejer? Jo, mycket, mycket positivt. Alla är glada och nöjda. Eller, det kanske är fel ord att säga, men vi har fått mycket positivt. Mycket bra, faktiskt inget negativt. Är det någon som kommer ihåg någon negativ grej? Inte i Miffo-TV i alla fall. Alltså rent allmänt tänker jag på att liksom vi har blivit kallade, alltså att utvecklingsstad är så bra, men är det någon lyssnare som har sagt så? Nej, men det finns ju annars. Alltså jag tänker inte på lyssnare, jag tänkte med rent allmänt. Ja, men hon menar ju, Maria frågade om vad folk tycker efter Miffo Radio och Miffo TV, reaktioner liksom. Jaha. Miffo TV har vi ju fått jättebra reaktioner i alla fall. Och Nancy, du kan berätta om reaktionerna vi brukar få för Miffo Radio. Alltså det är ju blandade. Ibland så är det bra kritik och ibland så är det dålig liksom. Vissa kanske inte tycker om att man säger vissa saker. Ja. Nancy, när du pratar om att ni får vissa reaktioner, kan du nämna någon enstaka eller någon grej sådär som de har sagt eller tyckt eller tänkt på något vis? Alltså nej, nu kommer jag inte ta något bara för det, men jag... Alltså de flesta älskar ju Miffo och säger att ni är så grymma, ni är ärliga, ni är fantastiska, ni är rakt på. Vad skönt det är att se avslappnade människor i TV och radio. Men alltså har det, vissa har tyckt så här, oj vad de pratar skånska, bort med skånska, det ska inte vara någon skånska i radio. Och någon har väl tyckt att ordet Miffo, det är provocerande, men det är ju mer än ska också så att man tänker till. Och ytterligare någon annan har väl tyckt att det svärs för mycket i radioprogrammet. Att Claes Erik framförallt brukar svära till. Men då brukar vi svara så här, ja det är tråkigt, men det är så det är. Får ni lön för det arbete ni gör med Miffo TV och Miffo Radio eller ingår det i er dagliga verksamhet? Jag kan påpeka att Miffo Radio och Miffo TV är ingen daglig verksamhet. Och vi får en riktig lön. Det är jätteroligt och jättekul att höra att ni får riktig lön. Det är verkligen uppskattande. Det är helt riktigt. Kan ni berätta, Fia, Nancy och Ballin, vad betyder det för er att ha en riktig lön? Mycket. Ja. Det betyder mycket. Varför gör jag? Som man gör något positivt. Eller vad säger ni Nancy och Valin? Jo, jag håller faktiskt med dig. Ja. Hur ser ni på framtiden ut för er på Miffo TV och Miffo Radio? Positivt. Eller? Nu håller vi på med säsong 2. Vi har precis börjat med säsong 2. Vi ska spela in 8 program i Miffo TV under hösten. De ska sändas i januari och februari. Vad roligt. Och det blir massa nya kändisar liksom, som Miffo-gänget träffar. Och Miffo Radio, det rullar ju på precis som vanligt varje vecka, eller hur? Ja.
Det finns någon liten nyhet i Miss på radio. Claes Hörna kan vi säga. Berätta, ja, vad är det för något? Claes Hörna, det är det att ja, Claes har lite inslag hemma hos han. Han, ja, det är hans lilla hörna. Han berättar någonting eller gör någonting, ja. Ja. Mm. Och nästa år, då ska ni få programledarna träffa partiledarna inför valet. Jättebra att ni ska göra detta, för att det behövs verkligen. Det är verkligen någonting som behöver komma oss ut. Det är positivt. Det är nog positivt av det. De pratar så mycket strunt med politikerna, Fia. Ja, det gör de. Jag får försöka få dem att säga något. Exakt. Ni gör ett fantastiskt jobb och jag är jättetacksam för att jag både ser er på TV och lyssnar på er på era radioprogram. Ni är jätteduktiga och jag önskar er all lycka och framgång, och ni är jätteduktiga på alla sätt och vis, och jag har er som både idoler och förebilder, så att jag tror och hoppas på er och att ni gör ett bra program och att ni liksom fortsätter att kämpa. Tack så hemskt mycket. Och vi önskar er lycka till. Så får jag tacka så jättemycket för den här bra intervjun. Tack själv. Tack så mycket.